Nu ska jag få höra något trevligt i min nya apparat som jag gjorde. Radioapparat, förstår du. Jag har gjort min själv, tror jag. Det ska bli skojigt. Jag har aldrig sett en sån apparat. Mycket mindre hört något. Nej, det är klart. Du är från Vishan. Nej, så det här är en av allra första som vi gjorde den här månaden. Man kan höra allting, förstår du. Jorden runt. Inte kan man väl höra jorden runt med den där cigarrlådan. Jo, det är klart. Jag ställer bara in på olika våglängder, förstår du. Först splittar den här manicken, så du. Och så skruvar på den här grejen, förstår du. Så hör man en sorts smattring. Hör du att det är något? Ja, nog hör jag. Men det är ju bara en skrapning. Vänta, jag på din rätta våglängder, vem begriper du? Ja, Korsborg, 4300 meter. Är det inte längre dit? Jo, det är det, men det är våglängden, förstår du. Nu har jag fått in ett. Titta. Det knäpper ju bara. Ja, det är ledligt telegram, förstår du. Det är så kallat morsans alfabet. Men vi får snart höra tal och sång också, förstår du. Nu kommer det. Vi får ännu en gång påminna att alla måste betala sin licensavgift. Med risk att bliva anmälda till telegrafstyrelsen för vidtagande av andra åtgärder. Nej, det där var ingenting. Vi ställer in på något annat. Äggen och grädden vispas tillsammans. Potatisen skäres i skivor och skinkan i avlångt fyrkantiga bitar. Löken skalas, hackas och fräses i smör. En omelettpanna smörjes med smör. Här i nedlägges potatisen, skinkan och löken varvig och äggblandningen hälls över. Pannan skakas över elden tills omeletten stannas, varefter den skälls upp. Först på ett lock och sen på serveringsfatet så att den ogräddade sidan kommer upp. Omeletten strös över med hackad persilja och serveras gena. Kan inte den där tanten tala om skinka och lök varvvis utan att ha musik till? Förstår inte att det är en tyst station som slår igenom. Vad hussingarna har tyskarna med det att göra om en svensk står och skakar pannan över elden? Är det slipstenar för dig? Nu ska jag ställa in en tyst station så jag vet att man hör utan störning. Vänta ska jag se. Det var väl en skarp böna, Matsu. En operatralla från Berlin. Det är väldigt skojigt. Akta vilken pipa. Det, Matsu, det är någonting att höra. Hör du? Ja, jag hör. Ja, men lurarna sitter ju snett, vet jag. Ja, jag känner det. Sist här vid Tyskland. Nu ska vi skruva oss fram till annat, ska du se. Vad betyder det där knäppet? Jo, det är ångaren Dronningholm, så den är snart inne i Newark nu. Och då sänder den alltid telegram. Sitt fröra, nu har vi visst kommit in ett bönemöte i Boston. Det var ju svenska, vet jag. Ja, det är klart det. I Boston är vi med svenska som andastunder. Vill du ha engelska ska vi ställa in på London. Skarpa toner. Ja, i utriket. Där har de kläm på görningen. Hur så mycket på en gång? Hur skruvar du nu? Jag litar mig tillbaka till Sverige igen. Jag ber om anrop. Mitt namn är Jöns Karlsson Snusebo. Jag har gjort min avsända själv. Och nu ska min bror Karl Edvard spela en bit på dragspel. Och alla som har hört det här får du skriva till mig, postbox 45 Snusebo, så jag får veta om en avsändare fungerar riktigt. Nu börjar Karl Edvard. Mm.
var en rolig prick. Ja, han får nog svar från telegrafstyrelsen. Man får inte ha egen avsändare utan licens. Och det lär väl inte den där grabben ha haft någon. Hallå, hallå. Korta meddelanden från presscentralen. Är vi kvar i Sverige? Stora oroligheter i Aten. Turkarna börjat röra på sig. Rysk ånger havererade i engelska kanalen. 300 djupt sjunkna ryssar. Isländska regeringen avgången. De nya männen letar efter en plattform. Mordbrand i Äppelviken. Mer skador innebrända. Det senare räddade. Stor svinpest i Ruda. Ägarna gjort enorma förluster. Veterinär dit kallad. Valen till första... Jäkla morsan, nu har hon gått och hängt vettleder på antenen. Det var väl grunt när man hörde så kul.